Vinnarskalle är väl grundläggande i all idrott, inte det? Men nej, men det här är ju ett fantastiskt place på alla sätt och vis. Välkomna. Jaha, ska hon träna? Perfekt. Perfekt. Det kul roliga med det här är ju att när man i fotboll blir man 35 så blir man old boy. Men i CrossFit blir man master. Och det är magiskt bara där att man får bli master när man blir gammal. Så att nu är jag ju 45, så att ja, det finns ju klasser upp till över 60 i den här sporten, så att det här kan man ju hålla på med i princip hur länge som helst. Och det är ju rätt kul att man har hittat något. Fotbollen är ju ändå på något vis här tidsbestämd. När man kommer till en viss nivå, då är det liksom färdigt. Då är det ju inte mer än så. Så nu är det så pass roligt som man hittar lite kompisar som är kul att åka och tävla med också. Så blir det någon tävling här och där som man åker på. Så ska vi åka till Stockholm i juni. Ska vi åka och leka lite. 40 i Sverige blev jag väl i år. Så att, men det är ju 45-49 års klassen, så jag är ju junior jämfört med, eftersom jag är 45, som min första år i den klassen. Så att, jag var väl kanske inte den som var känd för att vara liksom, älska gymmet liksom, och springa liksom, så där. Utan det var ju snarare tvärtom, att jag gillar ju fotboll, men jag tyckte inte det var så jävla kul att köra försäsong och springa ut i någon jävla gympahall och så där. Men det här är någonting annat. Det här är liksom, på något vis är ju träningen är ju tävlingen liksom. Så att varje dag vi kommer hit och tränar så är man 12 i en grupp liksom, och det finns ju alltid någon som man tycker att man är ganska jämn med liksom, så nu då vill man inte vika sig liksom, utan då kör man ju på liksom, så. Men man får bra träning av det också, så att det gör ju att man tycker det är roligt. Men sen är det ju den stora fördelen är ju liksom, förutom en bra träning, att ja, man har möjlighet att göra någonting tillsammans med Pernilla, min fru. Det är fantastiskt att vi har hittat det tillsammans, och att hon tycker det är lika roligt och nästan lika nördig som mig liksom. Inte riktigt, men ja, det jag vet inte fan, det är tveksamt kanske, men hon tycker det är lika roligt i alla fall att vi liksom anmäler oss till tävlingar och åker iväg och gör det tillsammans och hittat en sport som är gemensam. Det är ju, ja, det är hur coolt som helst egentligen att man får den möjligheten nu när min liksom vanliga karriär tog slut, och så man kan göra saker även nu, så att, ja, det känns riktigt bra faktiskt. Det var faktiskt en av de vidrigare känslor jag har haft liksom inom idrotten så där, alltså, för det var så jävla, för det var ju ändå en härlig, det var ju liksom på något vis, det var så här konstigt år. Det var ju så mycket skit, det var så mycket strul, men samtidigt var det så mycket kärlek då. Kubanerna växte, åkte på bortamatcherna, AIK-matchen var så här klassiker liksom, jättemycket folk, och man åkte hem och tog emot oss med bengaler utanför gamla Idavallen där, och det var så här mycket kul som hände. Så att man när det här liksom, jag hade ändå för så här, fan vad skönt, vi hade sålt hus, allting var färdigt. Sista fyra matcherna vann vi, jag gjorde 2 mål. Vi liksom fick så här årets kubanpriser och allting, det var så här, åh, det kunde inte bli bättre liksom. Det var en så här härlig avslutning. Och sen medan vi håller på att packa liksom, Pernilla, min fru då, hon hade ju fått jobb här borta på Assa då, så hon liksom skulle flytta hem lite tidigare än oss då, så vi skulle vara kvar, och jag och barnen då, skulle hon veckopendla, skulle vi få ihop det där sista månaden då. Så att så kom det här beskedet. Jag kommer ihåg, jag skulle åka ner och hämta liksom lite grejer så här ner på vallen, och ja, det var så här, jag var så här vidrig känsla liksom, för ja, att alla mådde så dåligt liksom, att alla var så, tyckte att det var så jävla jobbigt, att vi, och det kändes faktiskt. Det kändes att vi inte liksom, det var fan inte rättvist. Det var långt ifrån rättvist. Man var jäkligt irriterad en lång stund, men så här, min process var så på lång gången, så att jag kände att nej, nu är vi hemma liksom. Det var många år som vi hade varit borta, och både jag och min fru, så vi kände liksom, nu ska vi hem och börja om. Men det där sved, och det är kanske därför man fortfarande också känner så här liksom för ÖSK liksom. Att man är extremt glad över att klubben är
Och det är så här, man vill ju alltid bli bättre, man vill ju alltid vinna det där första guldet och så vidare. Men det är alltid så här, ÖSK har ju liksom, utifrån den situationen så har man gjort det fantastiskt att bygga om. Och det har varit liksom ups and downs, och det har varit att man åker ur och man har gjort det ena och det andra. Så att på det viset så känns det ju fantastiskt att klubben är den är. Sen såklart så kommer det alltid vara så att fansen vill att man ska vinna matcher och när man börjar lite tufft och så här, men det är alltid så liksom. Det kommer alltid vara så med en klubb med ÖSK. Det är det som är karaktären, tror jag, på något vis. Ibland så kommer man få så jättefina år där man får drömma, och sen kommer det vara tuffa år där man får kriga. Och jag älskar ju den liksom, den här vi har ingen jävla SM-guld liksom. Den är ju, den säger så mycket liksom, förutom att man det säger en del om karaktären liksom, och det är därför man är gillar det på något vis. Jag tror det. Ja, men Axel är en superbra kille. Jag tror att han är helt rätt person för klubben liksom nu. För att han har klubben i blodet, och han har varit med länge. Och han har alltid varit taktiskt slipad och duktig liksom i att förstå fotboll. Så alltid en riktigt bra kille liksom i grunden. Och sen just att han verkar ju nu liksom, nu har inte jag följt liksom alla år liksom och hans bakgrund och så vidare. Men han har ju stor erfarenhet för att vara så ung, och har ju många år framför sig, så att jag tror att det där är helt bra liksom. Men som högerback då? Som högerback, bra uppspel. Lite som mig, jag var lite för trög i steget för att bli riktigt bra. Men du, jag kollade på ditt Instagram, du såg en gammal konversation med Antanen. Mm. Samba kallades för. Ja, det är så här, det är faktiskt en gammal trelleborgare där faktiskt. Det är ju en Trelleborgs grej. Vi var ju liksom långt ifrån Samba i Trelleborg. Det var ju liksom så här, lite för långt gräs, långa bollar och gärna solen i ögonen på motståndarna och motvind liksom från havet så där. Alla hatar komma dit och så där. Och sen gjorde väl jag några så här, man hade väl någon så här tvåfotsdribbling som man liksom patentade, som man gjorde några gånger. Sen fick jag till någon, jag tror det var någon grej, det var nästan den första grejen jag gjorde när jag kom in och spelade mot Helsingborg hemma. Jag hade väl spelat några matcher men inte gjort något större avtryck sådär, men så fick jag chansen i alla fall mot Helsingborg, och det var så här jämn match, derby, mycket folk, och så Sven Andersson skickade ut en utspark som jag bara dämpade den på foten, den liksom dog på skon, och sen tog vi en kontring på det, jag spelade ett väggspel, kom fri, runda honom och rullade dit den, och så vände vi med 4-2 liksom. Det var en sån här. Sen blev det så här Samba Micke, var det någon i klacken som fick ur sig så där. Och det levde kvar ett tag det där. Så det var lite småkul så här, lite så här halvgarv på det. Det är kanske allsvenskans mest udda arena på alla sätt och vis. Det här är ju liksom, här är ju jag liksom born and raised, men precis där vi rullar här nu, här stod det ju en det här var ju våran gamla trä liksom. Det här var ju en ståplatsläktare på långsidan. Det fanns ju ingen läktare, det fanns ju ingenting. Här är publikrekordet de var 60-talet när IFK Eskilstuna spelade allsvenskan. 22-23 tusen. Högst uppe där så har de det som en penthouse. Och där är det ju dessutom var jag här när de hissade upp spabadet som är där på så här 13:e våningen. Så att det är väl inte liksom som en normal fotbollsarena på det här viset. Den är fin. Den liksom håller ihop och hörnorna har väl sitt liksom, men det är så här, det är ganska många gratisätare på läktarna här liksom när det är match här. Mina favoritlag är liksom, jag håller på ÖSK i det här läget liksom när de kommer hit. Och det kan ju tyckas lite konstigt eftersom det är min hemstad och så här, men jag är ju IFK från grunden liksom. Om man pratar om IFK, Eskilstuna och Eskilstuna City, så är det ju, historiskt så är det liksom arbetarklubben och det är lite så här borgarklubben, men AFC har nog liksom potential, tror jag, över tid att bli liksom ett mångfaldens lag så där. Man tyckte man såg på kvalmatcherna uppe mot Brommapojkarna liksom att det är en yngre publik, det är killar och tjejer och kids från liksom som bor i Eskilstuna och betraktar sig som svenska men har bakgrund i andra länder, och det tycker jag är fantastiskt fint att det liksom kanske blir en klubb för dem. Man har en ganska stor mångfald i sin trupp också som också speglar sig på läktaren. Det är ganska många som har en bakgrund i andra länder som ser AFC som sitt lag och kanske inte har som jag en bakgrund i IFK eller City, utan man ser det mer som det här är mitt lag nu. Så att det var till sist på tips från en gammal ÖSK-are, Fredrik Sten. Flyttade tidigt från ÖSK och spelade där, men spelade IFK Eskilstuna. Han som tipsade om
om området och tomten till och med. Så att till sist så, trots att jag knappt kan slå in spik, så byggde vi hus. Som tur har som varit bra med hantverkare som höll det där, och framförallt en far och en svärfar som levererade den grejen. Vi var så hantlangare, jag och min fru. Vi fick göra så här muskelarbete, så fick de tänka och bygga, de som kan. Så de bästa att inte man var så inblandad i. Här har vi bott nu sen 2006, så det blir 13 år nu då. Så att det är barnens uppväxt och hela den grejen. Så att med fantastiskt sommarområde med en liten sjö här nere som vi kan cykla ner och bada i på sommarna, bara 500 meter hemifrån. Så att det är ju magiskt. Är du hungrig? Ja, alltid hungrig. Bonnick var liksom ganska enkel och glad ofta, liksom nära till skratt och så här liksom. Och Polan var ju både och liksom. Det var ju någonting i honom som var det här, dels det här generaliserande afrikanska glada liksom. Men sen fanns det någonting i honom också som var svårdefinierbart. Men han var så här vinnarskalle slash kunde bli fan tuff på plan och ganska, kunde bli elak liksom om det behövdes. Och samtidigt så samma han också, lite så här bara skön. Och man kunde ju köra den här, han hade ju liksom extrema problem att komma i tid liksom. Jag kommer ihåg vi skulle åka en gång till Helsingborg, så hade vi morgontränat, så skulle vi bara packa in i, nej det var, skulle vi inte, vi skulle samlas vid lunch, så var det, vi skulle samlas vid lunch. Och så skulle vi alla packa in i bussen och så skulle vi åka. Så som vanligt så satt alla satt i bussen, packat klart. Och så saknade vi en gubbe liksom. Och det var ju Paul. Och då kom han, alla satt där, vad fan är han? Och folk började ringa liksom. Och Stefan Lundin var ju tokig på att han var någonstans. Och så helt plötsligt så kommer han gående liksom över gamla, borta från hockeyhallen liksom. Så här, med väskan på axeln så här. Alla var i bussen, vad fan, kom igen nu. Liksom, sätt lite fart liksom. Han bara kom upp till bussen, bara vinkade in genom fönstret, gick in i lugn och ro, hämtade sina dojer och så här. Så han kände liksom inte ens att han var sen, utan det var bara så här. Det var lite så här manjana stuk liksom på det där, att han bara flöt med. Det var ingen, han kände inte till den här svenska kom i tid och stå i kökulturen liksom, utan han körde sitt race. Han var rätt skön alltså på sitt vis, det får man säga. Duktig fotbollsspelare. Det blir lurig att ha att göra med, och svår att möta som back. Man visste inte riktigt vad han skulle hitta på gång från gång. Men det var två bra grabbar. Efter fan vem det var som grattade vem. Det var någon som fyllde på Facebook. Så jag läste att my dear friend liksom. Och du har varit med under hela resan med Örebro och Norge. Och där, så vi har känt varandra så länge. Så det var rätt fint att läsa att de på något vis hade kontakt fortfarande. Då. Så det var ju rätt härligt på något vis. Men de var ju liksom som... Det var ju liksom Bonnick och Paul. De var ju kanske inte individer, utan de var ju två så här. Ofta att de hamnade i samma fack så där liksom. Det var afrikanerna eller kenianerna, det var ju klassiskt liksom. Men det var ju två ganska skilda individer på sitt vis. Och jag vet ju Bonnick jobbar ju mycket med och ja, tog hand om familj hemma och så där i Nairobi och så där, så att de var ute på en jävla resa liksom, och de gjorde det jävligt bra också under många år. De var ju riktigt vassa. Men han var ju, på tal om vassa, så det var ju som Bonnies armbågar ungefär. Den var ju berömda. Var på något träningsläger, kom ihåg på... Fan, var vi då? I Holland någonstans, tror jag. Då trodde jag Lasse Zetterlund skulle åtminstone försöka bryta av honom på mitten. För då var han riktigt arg. Alltså, Bonnick hade ju bara upp och skickat några riktiga, vet du, på träningen. Så Lasse stod väl två, tre gånger så här och fick det på okbenet och näsan om vartannat liksom. Till sist så bara, ja, får jag tag på han nu liksom, då fan och knäcker jag honom typ. Tre veckor till premiär, så det var bara så här, ta det lite lugnt liksom. Extremt många som skulle kunna vara lagkapten liksom, av olika, det brukar ju vara så här, ja, men antingen så är du så här leading by example kapten liksom, att du är tystlåten och liksom så här, du gör ditt jobb varje dag, kommer till jobbet och bara levererar liksom. Tompa, Anders Karlsson, liksom typiska så här, lagkaptens ämnen liksom. Inte för att de skriker och gapar hela tiden, utan för att de bara gör sitt jobb på ett jävligt bra sätt. Sen finns det andra typer av människor. Nordback var ju också en sån person liksom, och jag var ju också
kanske lite mer snackig person, och Lars Larsen var också jävligt tydlig liksom, och Gustav och Per Gavelin, men du kan ju räkna upp egentligen halva truppen som skulle kunna vara i kaptensmaterial, och det skapar ju såklart en viss miljö på träning och så vidare. Det blir ju väldigt mycket huvuden liksom, som vill vinna både på träning och match. Så det är ju liksom på ett vis kan det kännas liksom så här i efterhand att fan, vi skulle ha fått ett bättre resultat med den truppen. Vi skulle ha tagit en medalj. Det var därför jag kom till. Det var en av grejerna som gjorde att jag gick till Örebro, för att jag kände att här kan vi nog fast en ta en medalj om vi gör det bra liksom. Det är fortfarande lite så här att det borde vi ha klarat av något år. Ja, fina år i alla fall. Ingen snack om det. Helgerna så tar jag gärna och liksom hackar upp lite grejer och dricker ett glas vin och kollar på en, särskilt nu när fotbollssäsongen börjar, så lördagarna är ju rätt schysst derby. Man tränar på morgon, kommer hem, käkar en lunch, dricker lite kaffe, sen när det blir helg eller blir kväll, eller bara närmar sig kvällen där, så kan man dra på en match, och så ställer man på datorn här ute i köket, så hackar lite mat och snackar lite och bara vara. Det tycker jag är ganska skönt tillvaro, så att då lagar jag gärna mat, och då blir det. Det är lite blandat det där. Det asiatiskt är ju poppis i det här hushållet. Det går ju hem typ vad vi än gör, så blir det. Ja, vi har ju släkten i Berlin, så dit åker vi ju. Ja, många gånger har vi varit i Berlin, och det är en stad som liksom aldrig slutar att överraska. Den är ju fantastisk på alla sätt och vis. Har man inte varit i Berlin så måste man åka dit, för det är ju en fantastisk stad. Sen upptäckte vi där för några år sedan här, att när vi var där och hälsade på släkten, att vi har några släktingar som har lägenhet i Köpenick, en stadsdel i Berlin. Och där ligger ju arenan för Union Berlin. Jäkla bra story att läsa om dem faktiskt i senaste Offside, som man läser lite då. Det är ju, eller varje nummer ska jag säga, läser man ju. De har gjort ett jäkla fint reportage om en klubb som, arenan är ju mer eller mindre medlemsbyggd. Medlemmarna har, och fansen har tillsammans liksom byggt arenan, ställt upp med material, arbetskraft och så vidare. Och den är ju, vad är det, 90% ståplats då. För att de vill ha det så. Så att de lever ju en sån här otäck situation, att det vore ju jättekul att gå upp i Bundesliga högsta och spela där. Fast det betyder ju också att då kommer det ställas andra krav på arenorna. Och då är vi där med det här med moderna fotbollen och säkerhet och alla de här grejerna som gör att fansen kanske får där de vill ha, fast samtidigt så blir de av med någonting som är unikt och någonting som är supportervackert och som egentligen inte finns på så många ställen i världen egentligen. Det är det som kan bli jävligt tråkigt för dem, om det är så att de får den härliga lyckan och tjäna pengarna och allt det här och gå upp i högsta ligan. Men jag tror att hälften av fansen vill nog fan bara stanna kvar där och ha en fullsatt arena i Zweite Bundesliga och ha det precis som de har det nu och käka en currywurst och dricka en bärs och köpa jävligt billiga biljetter och bara gå på fotboll en lördag liksom. Jag har en dröm någon gång att åka ner och se. Fan, det skulle jag kunna tänka mig göra själv liksom, flyga ner. Får se om jag får med dig Välgård till. Börja med St. Pauli. Börja med St. Pauli en fredagkväll i Hamburg. Sen tar man tåget från Hamburg ner till Berlin och sen kör man lördagen i Berlin. Så stannar man kvar där över kvällen och sen tar man morgontåget vidare till Frankfurt. Och om de får ihop det här spelschemat någon gång, det är så där att få ihop två ligor och de ska spela hemma samma varje helg så här. Tveksamt, men det vore häftigt. Det är tre fantastiska klubbar så, alltså supportermässigt som jag. Sen St. Pauli och de här klubbarna är också jävligt tydliga med vad de står i vissa frågor och sånt där som är viktigt för mig. Så att, det är sådana klubbar man vill följa. Så det är coolt. Civilkurage och manlighet kan man väl säga. Manlighet och machokultur som jag tycker är ett jävla tråkigt ord och ett jäkla tråkigt sätt att vara. Civilkurage handlar väl om att vi måste liksom ta tag i den. Vi måste ta tag i den biten. Så att jag är ute och föreläser i skolor. Jag jobbar ju fortfarande liksom, det är ju, som säljare, det är mitt grundjobb. Men det här gör jag för att jag tycker det börjar med lite med resa med ABF. Med studiecirklar och föreläsningar i det ämnet då. Så att ha
varit jäkligt intressant att vara ute och föreläste för 60 stycken 14-åringar här i för några veckor sedan. Och, ja, det är så jäkla viktigt att vi inser att den här kulturen som vi killar har, den behöver vi göra någonting åt, för den är inte bra. Den är inte bra mot kvinnor, och den är samtidigt jävligt dålig för oss själva, för att vi får problem med att vara de vi kanske vill vara på grund av att vi har normer och strukturer som talar om för oss hur killar ska vara. Jag brukar säga det att jag, på föreläsningen, att jag, när jag presenterar mig, så brukar jag prata om att jag gråter till YouTube-klipp. Och det är rätt kul när 14-åringar ser det på mig då, för att ja, skägg och flint och tatueringar och den här grejen liksom. Gamla farborn liksom. Men då får man en ganska bra ingång att prata om manlighet och varför det är viktigt att killar får vara som de vill och inte för som andra tycker att de ska vara. Så att jäkligt så här, någonting som man gör vid sidan av, men någonting som ger otroligt mycket energi och som ger någon form av feedback i en tid när vi hela tiden ska hata och hota och vara elaka mot varandra. Jag brukar citera Eskilstuna-bandet. Kent är ju liksom en så här husgud i det här huset med både mig och tjejerna. De brukar säga att man ska vara lite snällare än man måste vara i en textrad som de har tagit. Och det ligger så jävla varmt om hjärtat på något vis. Jag tror det är viktigt att vi lär oss att vi behöver nog vara där framöver. För annars kommer det här att spåra med sociala medier och hur vi liksom uppför oss mot varandra. Och det är ju ända uppe på regeringsnivå och så vidare om hur man ska prata och inte. Jag tycker det finns människor som borde veta bättre än vad de gör just för tillfället. Så att, därför har det blivit att jag har varit ute och kört det här. För att jag tycker att det är viktigt. Och sen har man en bakgrund inom en typisk klassisk manlighetsgrej med fotbollen. Så att det känns viktigt att bara få bevisa att man behöver inte vara så jävla tuff och hård jämt. Utan man kan vara mjuk och fin och mysig istället. Och vara lika mycket kille för det. Så att, jag tror det är viktigt. Duger inte alls maten. Nej, precis. Så jävla dåligt. Ja, elak. Nej, jag var ju på match i måndag, så då var inte jag hemma. Och då... Ja, då lagar mamma mat, säger du. Då hämtar ni mat istället. Ja. Man fyller 45 i år, liksom. Det var inte igår man spelade fotboll. Liksom. Och många av de yngre fansen, de har ingen aning om vem jag är, tycker man. Då. Men det lever kvar. Och det är ju en jäkla fin support och kultur. Och en jäkla fin... Att man kommer ihåg någon som har spelat liksom. Att man har känt en kärlek från människor liksom, som visar att de gillar den liksom. Nu har man fått vara en del av det som man har fått spela allsvenskan och framförallt sett den här uppväxten av kubanerna och nu får man följa den liksom lite på ett annat sätt då. Så att jag är så här, det var så förbannat roligt för 2 år sedan när alla var här liksom, och man fick chansen att träffa alla och mycket kramar och mycket snack liksom. Det var så här, det var speciellt verkligen. Så att det vore kul om det blir ett jäkla gäng som åker även nu på fredag. Nu verkar det vara mycket bokat, så att det bara hoppas att folk fortsätter. Och har man ingen plats på bussarna får man ju ta tåget. Det är inte längre så, tycker jag. Så att jag bara hoppas att många kommer så vi får en... Så man återigen får visa Eskilstuna lite grann om support och kultur.